Io ton sugu fem skrivi på tens forme basen tio, en tusendel, så har vi a där, ett tusendel. Så det är ett genom tio på till tre, och det är tio på till negativ tre. B, en miljondel, så har vi ett, en miljon. Då har vi 1 genom 10 upphöjt till 6. Då har vi 10 upphöjt till negativ 6.